Mitt namn är Johan Bakius, 27 år gammal, kommer från Sundsvall. Just nu jobbar jag på en restaurang som heter Lux. Ja, älskar att laga mat. Skalna räkor. Det har blivit en grej liksom på jobbet, för varje gång vi ska göra någonting som tar lite längre tid, typ om vi får hem 15 kilo råräkor, då tävlar vi alltid. Så det har väl blivit en grej för mig, för jag brukar vinna det där. Eller jag säger att jag vinner det där, jämt i köket. Jag tycker jag är rätt bra på det. Jag minns när jag jobbade i Sundsvall, och det är kanske 8 år sedan. Jag gick ut från köket och kollade på en tv som de hade i lobbyn, och så såg jag Tom Sjöstedt där. Och undrar om de hade fått siklöje eller typ rom eller något sånt där. Så stod han och berättade, vad fan ska man göra med rom? Ja fan, tänk att stå där liksom, tävla i matlagningen, fan vad coolt det skulle vara. Så på den vägen är det. Mitt bästa tips på en mejeriprodukt som förhöjer smaken. Jag höll på att tänka på det. Om jag skulle uppfinna en parfym, då skulle den nog lukta brynt smör. För det är så jäkla, en jäkligt god doft. Så smör är mitt tips. Huvudråvaran i år, skrej och pilgrimsmusslor. Jag älskar att jobba med fisk, så det är perfekt, för pilgrimsmusslor är superhärligt. Jag har några knep i rockärmen som jag ska dra fram på finalen. Jag är taggad inför det. Det ska bli jättekul att få starta igång. Komma på logistiken när man ska lägga upp det. Det är ändå 14 tallrikar man ska lägga själv. Så det gäller att tänka till nu. Då har vi en smörstekt gös från Ängsö. Med kokta gulbetor, brynt smör, räkor, pepparrot och dill. Låt det smaka.